Vad tyckte du var det mest intressanta ikväll? Ja, det handlar om den frågan som jag själv ställde, det vill säga hur man får ner kreativiteten i skolorna till eleverna, för det är det som är framtiden. Och jag tycker personligen att skolan är ganska stel i sin struktur, som man pratar om struktur här. Och det är ju våra elever som ska ha kreativiteten, och det är de som har intrycken idag, precis som man säger. Men jag tror inte att de får utlopp för det i skolan. Det är vad jag tror, jag vet inte. Nu får alla lärare på mig här. Men... jag tycker att det som var mest intressant var det här med blandningen av kreativitet och reflektion. Och att vi har ju egentligen de bästa möjligheterna till det. Men också fundera vidare hur kopplar vi ihop det på ett bra sätt framöver affärsmässigt. För att folk ska kunna komma hit och verkligen få sina idéer och åka härifrån med nya tankar. På föredraget så tycker jag att han gav oss lite bättre självförtroende. Att vi är kreativa och vi kommer att kunna fortsätta vara kreativa. Det som känns som en möjlighet är ju ändå att ungdomar som ställer sig upp, som vår unga pristagare här, där han Simon Gota, där han berättar att det är fullt möjligt att skapa en framtid som ung företagare här. Jag tror att han också varit stärkt av det här föredraget med Theo. Tack så mycket.